tycker vi kan korka upp den fina flaskan. Nu på en gång. En sen lite tvåa kanske? En sen lite två. Rött såklart. Du provar. Thank you.
längst bak. Bakom varje keyboardist, bakom varje sångare så sitter en trummis. Jag tror det är dags att det ställer upp. Då vill jag introducera både Charlie Watts, Henrik Berglund, Keeping the Beat. Och kvällen här har vi flugit in från Fjärran Östern på elbas. Mycket stolt att få presentera här ikväll på elbas Tomoko Tsukunobi. Community Choir, are you ready?